Va, välkomna till Life in the Woods. Life in the Woods är ett modspaket som sätter ihop 50 stycken olika mods och gör ett jättestort typ extra Minecraft, verkligen ett moddat Minecraft så att säga. Jag har aldrig riktigt kört mods riktigt, så att det ska bli så extremt kul att testa något nytt. Närmast att jag har kommit ett mod liksom så här typ Optifine och Shader, så att det är bara nuddat ytan antar jag. Så det här modet lägger till massvis med olika mods. Jag tar och lägger till en lista på alla mods som läggs till i beskrivningen nedanför. Så ta och klicka in där, det finns massa mer info också. Men som ni ser nu liksom, alltså det är bara nya saker överallt. Det här, kolla på träden liksom, kolla hur fina de är. Vad är det där? Jag slår sönder. Nej, det var ser ut som någon frukt. Ser ut som typ avokado eller något. Någon halvskum avokado. Men det lägger till så extremt många olika mods och det finns så extremt mycket att göra. Det här modet kom ut för bara någon månad sedan, så det är rätt färskt faktiskt. Jag kollade, jag stumlade över en video precis när det kom ut faktiskt, var en sån här trailer för. Jag bara, shit, det där så coolt ut. Men sen så satte jag mig aldrig in, jag bara kollade på trailern och sen gick jag vidare liksom. Och sen nu, i typ förr i år, så kom det upp en sån här video med flöde på YouTube från en annan kille som spelar igenom det här. Och jag bara, jäklar vad det här så kul ut. Så att jag kollade så här 20 sekunder, nej inte 20 sekunder, kanske 20 minuter, en kvart eller så. Och bara bestämde för att lira det. Så det är vi ska göra idag. Det verkar vara ett väldigt, väldigt stort mod med massa, eller ett modpaket, så det är ju ett stort modpaket som sagt. Men det verkar finnas extremt mycket att göra. Så jag kommer bara hitta nya saker hela tiden, hoppas jag. Vad kommer med blommor liksom? Vad är det för? Scarlet Trumpet. Mountain Plat, Craftable Dye. Kan man göra så här då eller? Ah, nice, från Rose Red. Det är inte rätt vi behöver just nu, så att vi slänger bort det. Tack så mycket. Jag vet några grejer som finns. Det finns typ så här ryggsäckar man kan ha. Det verkar vara sjukt coolt. Hur man gör dem typ så här med hjälp av läder liksom. Så kan man ha en ryggsäck som man lägger i inventoriet. När man öppnar den här ryggsäcken så öppnas en till inventor liksom, så man får så här mycket mer större inventory space. Så det är nice. Och sen så finns det en massa olika nya mobs och massa annat sånt kul. Jag vet inte. Jag är inte allt för insatt. Jag har inte kollat någonting. Jag vill inte bli spoilad. Jag vill hitta allt själv faktiskt. Så att det är det vi ska göra nu. Jag craftar massa wood. Jag vet inte varför. Jag har suttit så jäkla länge sedan jag lirade vanligt sånt här Minecraft. Utan, alltså bara från början. Så att vi får se hur mycket jag kommer ihåg. Vi kan börja med att göra ett svärd då. Det är väl bra att ha. Nej, det är bättre att göra sen. Vi behöver sten först. Jag såg lite sten och järn en bit bak. Så vi toppen för att gå och hämta det. Vi tar en fixad yxa också. Hur gör man dem? Så här va? Nej, det där är pickax. Yxa, hur gör man dem? Så här. Nice. Där har vi den. Okej. Wow. Oh shit, vad coolt. Det är blå sten. Och där är också annan sten. Är det någon svart? Det är bara ny sten överallt. Ursäkta, men jag hör att jag är sjukt. Vad är det här? River cane. Någon typ såhär mörk variant av sugar cane. Shit vad coolt, det här tar vi. Det kanske går att farma det. Men jag hör även att jag är sjukt hes, jag är ledsen för det. Jag är fortfarande en aning förkyld. Vad är det här? Hur tar man det? Klickar man på det? Nej. Hallå, kan jag få det? Slår man på en yxa? Nej. Ja, vi får ta det sen. Okej, vi dödar de här grisarna först. Jag behöver lite krubb. Gick jag? Åh nej, det här grisens blod! Nej, det är det! Åh, vad sorgligt! Åh shit, nej, stackars grisen! Åh, vad hemskt jag känner mig nu. Stackars grisens blod bara rinner på marken. Åh nej, vad tråkigt. Okej, vi tar och samlar lite mer trä här då. Och sen så, jag vet inte hur lång en dag är. Ja, solen är väl, klockan är typ 2-3 nu så det är rätt lugnt. Men vi får se till att hitta shelter innan dagens slut. Så vi behöver en säng också så vi kan slagga förbi natten. Det är något som är så härligt, där är då single player. Ja, tryckte på fel knapp där. Men vad heter det, där är då single player samt 1.6 där, efter det var den knappen jag var ute efter. Så det är 1.6.4 är det, gentemot 1.7 som är ute nu. Så att det är kul, men det finns vissa saker som saknas, typ så här block, clayblock, typ så här hardened clay och dem. Jag tror inte de finns med. Men sen det finns inga typ, så vitt jag vet, så finns det inga liksom vanliga biomes som finns i vanliga spelet, utan det är bara så här, bara custom biomes som ni ser. Det här är ju vanliga gräsblock då, men stänger ni efter det. Men annars är det bara liksom nya biomes, så det är sjukt nice. Så vi får
liksom, utforska så mycket vi kan. Men i alla fall, vi kör med shaders också som ni ser. Det var rekommenderat att man ska använda det här paketet. Det är Silders Vibrant Shaders, tror jag det heter. Jag bifogar en länk till det paketet här i beskrivningen under, så ni kan tanka hem det. Jag bifogar en massa andra länkar typ till moddet, det här till sidan för moddet, samt till... Trampar jag på något? Eller varför jag tog en skada? Men jag bifogar en massa länkar till sidan samt om ni installerar moddet och sen andra sådana saker, så ni kan testa det själva. Jag tar, här har vi även mitt seed som vi får haka på, där, boom. 491633605218208522. Det där kommer ni ihåg, va? Bäst att ni gör det, för annars jäklar. Men så jag tar även och skriver in det i beskrivningen här under, så ni kan haka på mina resor om ni vill testa det modet för er själva. Men okej, nu börjar bli lite mörkt, va? Jag är lite orolig för det. Så shaders på natten, det är, alla vet hur hemskt det är. Det är inget kul att leka med. Så att vi får ha er svåra framme. Jag tar de här grisarna. Jag vill inte ramla ner vidare där. Och jag har hemskt börjat. Vi kör på, vilken svårighetsgrad kör vi på? Normal, perfekt. Jag vill inte köra hard, inte nu början i alla fall. Jag är för feg för det. Men vi kanske switchar över till det senare. Vi får se hur det blir med det. Okej, en rommaten. Nice, var fick jag den ifrån? Men nu får du fick den från... Fick jag från fåret? Nej. Inte grisarna i alla fall, det är rätt säkert på att jag inte fick. Alltså, jag har svält det, eller vad är det som händer? Vad försiggår här? Okej, som jag även ser var det Optifine, så jag kan zooma här. Det är inte Optifine, det är... vad heter de? Zoomglasögon, jag kommer inte ihåg vad de heter. Kikare, men vi säger att det är kikare. Det är inte jag som bara trycker på en knapp, nej. Åh, shit, kolla här då. Kol, ny sten. Åh, vad är det där? Nu är det ny år. Och jag tar mig ner dit lite senare. Jag saknar fortfarande ett ullblock, eller en ullbit. Jag vet inte, behöver hitta till får. Vad är det att ta skada av? Vad är det här? Vad är det? Prickly lettuce, craftable dye thorns. Wow, undrar om man kan... jag bara trampar på dem hela tiden och älskar. Jag undrar om man kan crafta dem in till så här, thornsböcker och sånt. Eller ifall det bara är en... att de bara agerar som thorns, alltså så här taggar liksom. Ägg, perfekt. Kan jag dra upp en liten kycklingfarm? Jag har inte bestämt vårt boende nu vi ska bo. Jag har en idé, och det är en liten sån här, en fin liten stuga med en grusgång. Där borta är får. Nice. Och med en liten, shit, cool scen. Med en liten grusgång. Och sen så har vi så en massa andra fina hus där runt om som kommer komma senare liksom. Men det är där jag får dem, råmatten. De kommer från de här jäkla fåren. Shit vad det där droppar. Men så det är i alla fall planen. En liten fin stuga. Men nu i början kommer nog bara... Det här ser ut som ett bra ställe, förutom att det är en lightning bug där. Men nu i början kommer nog bara slagga på något första bästa stället vi hittar. Så jag ska börja med att ta lite kol här då. Kanske till och med kan bo i bergskanten. Det var rätt fräscht. Eller sorry twisted faktiskt. Åh nej, var det en mini zombie? Jag tycker inte om dem. Jag hatar verkligen dem. De är sjukt läskiga. Okej, jag tar lite kol här. Och det är en annan, det är typ såhär, coolaste sätt med den här modden hittills. Jag ska visa er sen, men det har med facklor att göra. När man håller en fackla liksom, på vanliga Minecraft, så då håller man på en fackla. När man håller en fackla här, så ser, då såhär, lyser den upp själva grejen, som man håller en fackla i verkligheten. Så man behöver inte sätta ner den hela tiden, vilket är råhärligt. Samt så kan man såhär, slänga ut den liksom, så lyser den där man slänger. Det är coolt. Kolla här. Ser ni såhär fint och ljus det blev? Man håller en fackla, det är sjukt smart. Varför har de inte det vanliga Minecraft liksom? Det är så konstigt, det är så perfekt grej att ha. Men de, jäklar, nu blir det mörkt här. Shit, det där blev mörkt snabbt. Det bara tog 2 sekunder så bara boom. Vilken vacker solnedgång. Vilken extremt vacker solnedgång. Det är så vackert att vi tar ett foto på den. Nej, men det var väldigt, väldigt fint. Så vi kollar ifall vi ska vi ta en slagga här eller får sätta ut den här facklan. Jo, men det blir bra. Så kan vi bara vakna upp på morgonen här, bara springa rätt ut och hoppa ner. Det blir perfekt. Vad mer har jag fått? Har jag fått att jag kan koka ihop? Lite kött kan jag koka ihop. Jag har ingen mat alls överhuvudtaget. Så jag måste göra något åt det. Annars kommer jag svälta. Det är inget kul. Och det är tråkigt. Ah, shit, nej. Kolla om jag kan slänga ut den. Det funkar! Jäklar, vad coolt! Slänger vi ut den där också. Alltså det här är toppen. Och sen den här. Jag missade. Vi gör så här.
Det där är så extremt coolt. Jag lämnar fotspår efter mig. Det är inte bra. Nu kommer alla zombies komma och jag knackar på dörren och bara: "Hörru, är du som är 22? Ja, jag ska, du skyller mig pengar." Man bara: "Nej, det är inte, jag lovar. Jag betalar mina räkningar." "Men nej fan, min kompis ser att du inte gör det." Nu har jag skeletten utanför. Åh nej, åh oh, nej, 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 kom inte in. Kom inte in, jag hör dig. Jag sitter bort dem, men jag hör deras fotsteg, det är creepy. Jag tycker inte alls om deras fotsteg. Okej, har vi nog med, vi har inte nog med sten, va? Men nu är det här för sten. Ah, oh, shit. Okej, fixa det där hålet sådär, det blir perfekt. En stenpick, jag ska få använda den. Okej, men det här är, vad heter den? Bla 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 heter stenen. Greywack. Okej, det är ett udda namn på sten, men det duger. Det duger verkligen. Så vi gör en furnace här då. Nej. Nej, det gick inte. Det var tråkigt. Det var väldigt synd. Får vi ta en annan sten här då? Ja, just det, jag hade inte satt ut den, bara slängde ut den. Hur ser det ut här uppe? Shit, nej. Åh, jäklar vad snabbt de skjuter sina pilar. Nej, nej, vad är det? Nej, nej, jag skojar, förlåt. Jag ska bort, jag sticker nu. Allt är bra. Åh, jäklar. Okej, okay. Skeletten här, de skojar inte runt. Han var sur på, ser ut som en igelkott. Jag ser ut som en igelkott. Skelettet skojade inte. Hans brorsa var väldigt arg för de pengarna inte fått den. Jag bara ser en massa grejer, Lisa. Det där spindelögon där borta. Det är... Nej. Åh, oh, nej. Jag skojar. Förlåt, Enderman. Det är lugnt. Okej, men jag måste verkligen skaffa upp en furnace. Jag får ta och göra det på något sätt. Men, okej. Jag har en perfekt lösning på det här. Vi gör så. Och så gör vi sådär. Och så bara... Sover jag och ser insidan av mitt huvud. Men det är lugnt. Ah, nice. En ny morgon. Allt är fint. Jag ser ett skelett. Hej på dig. Åh, kolla, det är fiskar. Det är nya fiskar även. Vad är det för stingrockor ser ut som? Och så är det en gammal hederlig squid där. Det är bara nya saker vart jag än tittar. Kolla de där palmträden där borta till exempel. Det är fint. Vårt första hem även. Vi sätter en fackla där också. Det är lite fint. Vad mysigt. Vi kommer att ha så sjukt kul. Men det var första avsnittet, den första dagen. Den brukar oftast vara den svåraste. Jag var helt beredd på att dö när skelettet kom efter mig där innan. Han är läskig, den här snubben. Backar bort från honom. Men det var väldigt fint. Vi får ta och migrera härifrån. Jag vill inte bo i det här lilla hålet längre. Men det duger för nu. Men det var allt för avsnittet. Ni får gärna kolla in nästa avsnitt. Jag meddelar när det kommer att komma upp. Se till att klicka in på min kanal. Så står det så här i beskrivningen på kanalen. Står det vilka dagar jag laddar upp. Samt vilken dag det här kommer. Ja, nästa avsnitt kommer att komma upp. Alla videos jag lägger upp kommer även upp i 10. Så att det är bra att hålla koll på det. Men hur som, ni får ha det så bra. Så hörs vi nästa gång. Ciao!